styr man via iPhone? Nej, du sätter dit iPhone för att kunna se. Ja, precis. Är det en app som skickar informationen, eller? Ja, en webbkamera-app som jag har köpt. Eller jag har ju köpt två, eftersom jag är den första på nya. Ska vi se. Det är jag som ska styra. Ja, det är jag som ska styra. Ju längre ut du håller, desto snabbare går det. Det här är ju helt lilla bilen. Du ska ju titta på den, va fan. Va? Du ska ju titta på den. Ja, jag vill titta på bilen. Jag kan inte hålla mig. Donut! Det här är ju himla cool, Fabrik! Himla free! En tidsbana vill jag göra. Du har lagt upp med våra badges alltså. Man... Ja, här kan man vinna lite grejer. Stopp! Vi stoppar den! Stopp! Hade du inte den går att stanna här? Mm. Den tar inte röstkommandon än, men... Fan vad coolt! Då vi kan ju lägga på. Den ser den inte längre. Oj, nu... Jo. Den lät bra mot. Men det hände förut också. Tror att vi inte byggde en större. Ah, vad kul. Det verkar som att den tappar. Jag vet du hade tagit i den, Patrik, från detaljen. Nej, jag tror inte att den håller på, att läsa av signalstyrkan från... Det verkar som att den är stilad. Vad sa ni med badges?